I skogen när det är lite lösmark, istället för att sticka i snöpinnen bara, låta den vara över ytan, så ser jag här, den här är djupt ner. Hela spaden i alla fall under snön då. Jag sticker ju ner pinnen när jag pitchat allt i skogen. Sticker jag ner pinnen så har ju jag, den sitter i stormlinjen. Nu gör jag så här bara. Stampar man så och lägger över. Då sitter det. Var nedanför en skog där, innan Sorvabacken då. Så det var lite, det var inte så här, sån här snö. Det var lite fluffsnö. Så vad som hände var att jag stack ner pinnarna, markpinnarna, så gott jag kunde. In med stången, skulle skjuta upp tältet och då slet alla pinnar upp. Och jag brukar alltid sätta fast pinnarna i stormlinjefästena med de här också. Och det var ju tur då, så de inte försvann i drivsnön. Så de bara fladdrade omkring och jag höll på 4-5 gånger. Till slut slog jag i mina båda skidor. Och då gick det då. Så jag lär mig hela tiden. Jag får in bättre och bättre snittspår. För då blev jag riktigt rädd och tänkte att jag inte skulle våga åka hem och sa det.
Och vill jag så här vid dörren då kan ju vika in snökjolen och täcka den inifrån. Det är ett sätt. Man kan ju också öppna så här. Och gå in och ut här då. Och så täcker den utifrån. Men det är lite bökigt tycker jag. Och täcker hellre inifrån. Ja då, jag hade med 4 stycken också i lagringspåsen. Det är ju såna här jag har på mina tältpinnar. Står ju på aldrig mycket som helst. Och de här, alltså man ska in med fingret, det här är ju tinnetälter. Och pressa in den där, vilket är väldigt svårt tycker jag. Skulle inte stå ut med de här på sommaren heller. Det blir nya. Här blir ju grym skillnad. Eftersom den här är ju bara att trycka mot ringen den ska på. Och samma när den ska av. Du behöver aldrig hålla på att trycka här. Utan den här funkar ju så här bara. Så, av. Ja, men då kan den inte åka. Den är skitbra. Håller för mycket som helst. Så där. Det är ett nöje att sätta upp där sen. Ganska fascinerande faktiskt. Nu när jag river tältet. Här är ju lite som kondens. Men det är ingen liksom som, det är ingen jag känner eller någonting. Och annars har jag i princip ingenting. Och här brukar det ju vara lite snö och så. Ingen snö alls på golvet. Jag brukar alltid skrapa ur det liksom och vifta ur tältet. Så i det här förhållanden som har varit då, det har blåst lite i natt och inte varit någon snödrev alls. Så nej, jättebra om man tänker på kondensen. Otroligt bra. Högsta betyg. Men man vet inte hur det är om det blåser 25 och i drivsnö också. Och det börjar lätta sig in snö på olika ställen. Och tältsidorna trycker mot innertält. Men för vad det här är så riktigt, riktigt bra. Torrt och fint. Om man ser här så går det ganska rakt. Men den här är, ja, det är jättesvårt att se. Den här hänger in mer i alla fall. Bångnar med. Så det är ju så stumt material. Så det kräver ju en plan mark för att få perfekt pitch då. Nu lutar det här lite då. Det kanske räcker då.